Hej allihopa, det var Susanne här igen och välkomna till min YouTube-kanal. Är ni nya här? Hej, jag heter Susanne. Jag gör lite olika sorters videos, bland annat adventskalender-unboxings, andra sorts unboxings, hauls, vloggar, pysselvideos, sångvideos, testervideos med mera. Så låter det intressant så får ni jättegärna prenumerera på min kanal så skulle jag bli jätteglad. Och jag gjorde en sån här omröstning på Instagram men jag fick ingen bra resultat, men i alla fall, för jag visste inte om jag skulle göra en haul eller en sångvideo då idag, men nu blir det en haul. Och jag var på 5 butiker, men det var bara, jag var på Normal, Lyckia, Ekonomibokhandeln, Flying Tiger och The Body Shop. Men det var Lyckia, Normal och Flying Tiger bara som jag handlade saker på, eller i, hur man säger. Jag går inte i någon speciell ordning. Jag har allt min här påsen. Och så var jag också på Willys och köpte en choklad. Ett nytt märke. Kostar 12 kronor. På Normal köpte jag energidryck. 3 stycken. Ja. Ska vi se. Det ligger här någonstans. Ja. Det här märket ProBrand som jag brukar köpa. Nu kostar de 10 kronor styck plus pamper. Och så blir 11 då. Men det är fortfarande ändå ganska billigt. På Flying Tiger så köpte jag påskgodis, marshmallows som kostar 25. Och klistermärken, en sån här rulle med klistermärken, påskklistermärken, kostar 30. Sen på, energidryckerna köpte jag på Normal då. Sen på Normal köpte jag även Dumle snacks, mint. Det här ska jag testa i en video. Den här kostar 20 tror jag det var. Sen köpte jag även mitt favoritgodis också. Ahlgrens bilar. 12 kronor styck. Men jag hittade inte det här polylakis. Jag tycker om mest den smaken. Men då köpte jag original och mild choklad. Mjölkchoklad poly istället. Jag älskar poly också. De kostar 22 kronor styck. Sen köpte jag även en ansiktskräm. Märket Revolay tror det heter. Den kostar 38 tror jag det var. Det är ett ganska bra märke faktiskt. Jag har testat några andra hudvårdsgrejer i det märket. Och sen köpte jag också en krydda paprika. Mild. Kostar 15. Sen köpte jag även en fotskrubb för den är snart slut. Och den kostar 45 tror jag. Och sen en kroppsskrubb också i Netto Naturals märket. Den kostar 39 tror jag. Eller 40. Någonstans där. Jag vet inte exakt men. Ja, och så var jag på Kix också, där köpte jag bara en grej, ansiktsvatten, Lumine, det är ett av mina favoritmärken inom hudvård och smink. Den kostade egentligen 119, men jag hade en digital kupong på 20% val, på valfri produkt och då tog jag såklart på den här. Så då blev det 95 kronor istället för 119, så det var riktigt bra. Så ursäkta att jag ramlar in igenom här, men jag vill bara kolla så att allting kommer med i videon här. Men om ni tyckte om den här halen så tryck gärna tummen upp. Kommentera något snällt här nedanför. Tack så hemskt mycket för att ni tittade och glöm inte att sprida kärlek och inte hat. Och tryck gärna på notisklockan så får ni en notifikation varje gång när jag lägger upp en ny video på min YouTube-kanal. Så ni inte missar något roligt och intressant. Fortsätt gärna hålla avstånd för att det händer något ofta. Eller ta handsprit om det är möjligt för att det händer. Jag tycker fortfarande sånt är viktigt. Ni får gärna följa mig även på Instagram och TikTok. På TikTok har jag fortfarande paus. På Instagram uppdaterar jag varje dag. Och här på YouTube uppdaterar jag varje vecka. Och så syns vi då på torsdag igen med en ny video. Glöm inte heller att ni är fantastiska, underbara, fina människor som jag älskar väldigt, väldigt mycket. Och jag uppskattar all kärlek och all stöd jag får från er såklart. Så syns vi snart igen helt enkelt. Hej då!